Här ska jag bestämma i vilket intervall f av 7 är, om jag vet att f av 5 är 10,2. Och i det här intervallet från 5 till 7 så är ökningen någonstans mellan 0,3 och 0,8. Och då kan jag tänka mig att minsta värdet då, minsta värdet för f av 7. Det får jag ju om jag tar värdet för f av 5 10,2 Och sedan så tittar jag på hur, mycket, hur stor ökningen är och så tar jag den minsta möjliga ökningen som är 10,3 Så för varje x-värde som ökas Så ökar funktionen sitt värde med 0,3 Så då blir det alltså 0,3 Och från 5 till 7 så är det 2 så då multiplicerar jag med 2. Så får jag alltså 10,2 adderat med 0,6 och det här är 10,8. Och det största värdet för det här är f av 7. Det får jag om jag tar värdet för f av 5. 10,2 och så sen lägger jag till när ökningen är som störst. Så ökningen kan som störst vara 0,8 när x-värdet ökar med 1. Så får jag 0,8 multiplicerat med 2. Och det här blir då 1,6 så 10,2 plus 1,6 är 11,8. Så det här värdet f av 7 ligger i intervallet från 10,8 f av 7 till värdet 11,8. Så någonstans där ligger värdet.